Vi tar med oss det ingångsvärdet och många andra härliga sådana in i det här torsdagsmötet. Och vi välkomnar er hit till Tegel Arena för Leksand mot Skellefteå den afton. Räckligt beslutsam i urspelsläget. Och här är läget. Skellefteå tar ledningen. Och det är 1-0 för gästerna från Västerbotten. Och det är naturligtvis Tom Kynakel som är där och stöter in pucken för Skellefteå. Lang är förbi. Lang för ett friläge. Lang! Lang och spelar. Och läget Lindholm, Söderström, pucken är, den är inte i mål, den är kanske i mål. Ja, det är kalabalik i det där straffområdet och det jublas. Vad är detta för en röra? Vilken härlig fight om den där pucken. Och hur har det gått? Max Lindholm hittar passning som är strålande mot Wingerli. Ja, verkligen fin passningsspel här inledningen av matchen ifrån Max Lindholm. Kommer skottet här, Kato spelar och där är Elvenäs och Söderström. Och en sån där röra igen och Matt Kato kvitterar. Det är 1-1 i Tegel Arena. Här har vi ett läge och Söderström får göra två räddningar. Det är Karlberg som försöker vrida runt den där. Ut efter sitt andra SHL-mål. Till Martin Karlsson, en 2-mot-1 situation. Han försöker bara trycka över passningen till väntande Marcus Karlberg. Martin Karlsson. Skellefteå med tålamod i försvarsspelet. Och letar efter anfallsspel. Hugg till Per Lindholm. Och den chansen var av ett riktigt trevligt märke för Skellefteå. Samlar till Forsfjäll och styrning i stolpen. Rickard Hugg som är på den. Alternativt Linus Lindström. Lukas Elvenäs. Jonas Ahnelöv! Vilken passning till Östman! Och Leksand tar ledningen i den andra perioden. Östman, Per Lindholm. Starkt gjort av Per Lindholm. Slarvig passning sen. Och läget Östman! Ja, det blir en chans för Leksand. Och Lindholm och sen hoppar pucken, men då är perioden slut. Östman. Och Camper! Och ännu en chans kanske för Elvenäs. Söderström, vilken räddning. Östman, Elvenäs. Tillbaka till Lustman. Ingen fart här nu. Ahnelöv! Ett mål och en assist. Jonas Ahnelöv. Leksand närmar sig en trepoängare mot Skellefteå. Sett till bortaspelet. Man är alltså på väg mot tredje raka nederlaget om det inte händer något. Här skickas 4-1 pucken in av Luk. För det är Leksand som kommer att vinna den här matchen som alltså slutar 4-1. Kalle Östman, en 4-poängskväll för Leksand.